persiska versionen av tv-programmet Talang in här i Sverige. Och i juryn så kan man bland annat hitta den svensk-iranska artisten Arash och superstjärnan Ebi. Han brukar kallas för Mellanösterns Frank Sinatra. Och i det är hårt religiöst styrda Iran så är det omöjligt att spela in en sån här produktion. Och därför så har man flygit in personer från hela världen för att tävla här i Sverige. Dessutom så kan vi väl skryta lite och säga att vi är ganska bra på att göra sånt här. Varsågoda. I feel the kazoo is very loud. Det här är det första stora alltså underhållningsprogrammet för iranier, så att jag tror att det här är sjukt jävla kul att de får uppleva liksom en riktig produktion, proffsig produktion, speciellt när man jobbar med ett svenskt team som är så duktiga och så grymma, allt från smink till tv-produktion, så att jag tror att det är bra att kunna visa liksom en proffsig tv. När man tänker siffromässigt är det ju, vi har ju en skala nästan upp till 100 miljoner persisktalande människor i hela världen, så det här är ett så stort program och stor produktion bakom också. Hur hoppas du att det kommer mottas av folk? Jättepositivt, men med tanke på allt det tråkiga som vi alltid får höra och se i nyheterna om länderna i Mellanöstern och sånt där. Och då är det väldigt bra att man har ett roligare program där man kan visa lite talanger och ge lite hopp och drömmar för de som bor där, för att kunna visa sig till världen vad de går för att kunna förnå sina mål i livet. Ja, repetitionen är alltså i full gång. Det har flugit sin massa talanger från hela världen hit till Älvsjömässan i Stockholm. Och de deltagarna jag har fått prata med här backstage, ja, de vittnar om att det är en väldigt härlig stämning på plats. De har väl blivit lite som en familj kan man säga. It feels so nice. I mean, I haven't seen Iran. It's so, like this much Iranian people at the same place. Like we have our family here. It feels like all of us have been forced to go out of country because we had like certain kind of mentality or backgrounds that we weren't allowed to show or live that way in our own country. Varför går det här inte att spela in i Iran? Regeringen, de tycker att allt som är lite för västerländsk är lite tabu. Och trots att det här är barnunderhållningsprogram och det är liksom nollpolitiskt det här. Det har ingenting med politik att göra. Det här bara ger ju hopp till folket. Folk kommer ju, precis som Talang i Sverige. Det är exakt samma sak. Men ja, det vet jag. Jag tror du får fråga dem. And are you the nice one or the mean one? Both. That depends of the show. That depends of the talent, you know. If talent is not good, I'm going to be just a little bit harsh. If it's good, I'm going to be okay with that. If it's in between, I'm going to be okay with it.